perfekt tackling från Martin Olsson som sätter full fart. Och han ska ha bollen också. Här kommer Sveriges vänsterback in mot Zlatan. Och Zlatan i mål! Zlatan i mål! Han gör 1-0 för Sverige i en flygande kontring i den 19:e minuten. Och då har vi fått se Friends Arenas första mål genom alla tider. Och såklart är det Zlatan. Tycker det är underbart. Martin Olsson, pang, klockren, fräck, tuff brytning. Och sen ger han sig iväg och ger Mattias Ranegi understöd. Understödet får sen möjlighet att slå det där inlägget. Inte det perfektaste egentligen, men när returen väl kommer tillbaka så sån här liten snärtig liten vrickning upp i ena krysset. Så har vi Friends första mål. Och då har Ibrahimovic säsongen 2012 i landslaget gjort 8 mål, tangerat noteringen från 2004. Han har gjort 36 landslagsmål. Zlatan. Kacaniklic. Lite längre in i planen nu. Beren Safari. Bra. Håller i korridoren. Här kommer Zlatan. Tar ner bollen. Vilken passning från Anders Svensson. Och vilket mål av Zlatan Ibrahimovic. 2-2. 77:e minuten. Titta när den här reprisen kommer. Hur viktigt det är med kommunikation mellan den som har bollen och den som löper. Ja du Roy, det där var skolboken. Anders Svensson, ögonkontakten med Zlatan Ibrahimovic. Titta hela tiden, titta hela tiden, titta hela tiden. Och så sticker han in bakom ryggen, då kommer passningen. Det är det som är signalen. Zlatans första steg är det som gör att Anders Svensson lägger den där passningen. Utan den första rörelsen kommer aldrig passningen. Det är 100%. Sen är det ju världsklass på nedtagning och avslut. Det är ett ruskigt snyggt mål och vad kul. Och få se någonting sånt den här kvällen. Ah, det är så vackert. Det är så vackert, Jens. Skjuta direkt på mål. Ja, vi har sett honom göra det i Serie A framförallt ett flertal gånger. Dra till från över 30 meter. Det blir till att akta sig nu i muren. Bollen går i mål! Zlatan Ibrahimovic gör 3-2 i den värsta frispark jag har sett det här året i alla fall. Det är inte klokt. Han gör hattrick. Sverige har vänt. Sverige leder med 3-2 mot England i den 84:e minuten. Och kung Zlatan saknar bara en sak nu och det är en krona på huvudet. Det är en fullständigt fenomenal frispark när man tänker på hårdhet, när man tänker på placering. Det är i Joe Harts hörn. Han bör inte släppa in den där. Men det är lite lurigt där för Mattias Ranegi står och mer eller mindre korsar bollbanan och är på väg att toucha den här. Och det är mycket möjligt att Joe Hart försöker positionera sig för att eventuellt kunna göra någonting åt det. Och när bollen går hela vägen igenom så räcker det inte vare sig centimeter eller händer till för att rädda den där. Ja du, första målet på Friends Arena och så krönar det samma kväll med ett hattrick. Ja, det är en uppvisning som saknar motstycke. Wilshere. Ja, det här hade ju kunnat vara Kazakstan som var motståndare. Jag tror det är den 22 november. Ibrahimovic kan göra 4 mål. Ja, det är inte helt otänkbart för nu är Joe Hart ute och det blir mål! Det blir mål! Det är det värsta jag har sett! Det är inte klokt! Han cyklar in den där från 25 meter! Det är inte klokt, Jens! Det ska inte gå! Det ska inte gå! Det är 4-2 för Sverige och Zlatan gör alla målen och han gör cirkuskonster som är överjordiska. Ja, det värsta är att det du säger, det är inga överord alls. Det är bara sanningen.
Han hade ju ett läge här tidigare när han sköt från långt håll. När möjligtvis hade kunnat gått en gång till. Men vad hade vi då inte kunnat säga om den här situationen? Ja, men ta fast bollen och testa och skjuta i nästa läge. Zlatan testar det som är det absolut svåraste i det här läget. Läser Johart nick och möjligheten att kunna innan Hart hinner dit. Innan en mål, någon av mittbackarna hinner ner. Då är det bara en bicykleta som tar den här bollen på snabbaste väg mot mål. Och att sen få den på mål. Ja, men det är fullständigt sjukt. Det är galet. Ja, det är inte ofta man blir mållös som kommentator, men det blir man nu. Ja, det är otroligt. Det är fullständigt otroligt. Leighton Baines med inlägg. Isaksson ska ha den. Han knuffas. Domaren blåser inte. De är tuffa norrmännen. Värnblom får rensa. Sverige kommer att vinna matchen mot England.